Tobias Karlsson, det räckte inte riktigt hela vägen mot Frankrike. Vad säger du så här direkt efter matchen? Att ja, det är lite bittert naturligtvis. Vi hade gärna vunnit matchen och vi var väldigt nära. Vi tycker att det är lite små saker som avgör på slutet och vi kunde lika gärna vunnit. Vad är det som gör skillnaden i slutet skulle du säga? Att vi gör några misstag. Vad det beror på kan man ju alltid säga om sådär. Jag tror att det beror lite grann på att de är lite fräschare de sista 10 på grund av att de kunnat byta lite mer och vi är lite tröttare där i den fasen tror jag. Och sen så gör vi några misstag som kostar oss stegen tycker jag. Ni leder ändå större delen av matchen och för den långa stunder. Vad säger du att ni fick mer för besked från den här matchen? Ja, vi har ju hela tiden haft en tro på att vi kan slå alla i det här mästerskapet och det tycker jag vi visar och ger oss själva ett kvitto på att vi inte klarar idag men är väldigt, väldigt nära att klara. Och som sagt, det är små marginaler till att vi ska stå där och vinna matchen också. Så att det tycker vi får bevisa för oss själva att vi är väldigt nära den toppen vi vill vara i. Och än en gång bevisar ni att ni har ett starkt försvarsspel. Frankrike gör många mål på straff, men i spelet så kommer de inte åt det så lätt. Vad säger du om ert försvarsspel idag? Ja, jag tycker att vi gör en bra match. Vi spelar ett 5-1 som vi egentligen inte har tränat på överhuvudtaget tillsammans med spelare på nya positioner som aldrig har spelat egentligen varken försvar eller så, men i alla fall inte 5-1 så mycket tillsammans. Och det, ja, vi gör det nästan strålande skulle jag säga. Nu väntar Polen i åttondelsfinal. Hur går dina tankar inför den matchen? Ja, men det blir en kul match tror jag. De har en tung fysisk trupp här och spelar alltid en ganska kraftfull handboll. Liksom. Och det tror jag vi vet lite vad som kommer och hoppas vi ska klara oss upp mot det också. Ni har ju åkt på ett par ganska tuffa smällar mot Polen de senaste åren, EM 2012 och även EM i fjol. Sitter det där bakhuvudet eller hur påverkar det? Ja, vi har ändå vunnit ganska övertygande hemma VM 2011 och i kvalet mot dem till EM i Danmark vann vi också ganska behagligt mot dem i Malmö. Så att vi har både goda och dåliga minnen från matchen på Polen, så jag tycker inte att det är så att vi tar med oss de dåliga utan vi väljer nog hellre de andra i så fall. Ni kommer ju dit som grupp 2 och Polen som en grupp 3. Vilka säger du vilka är favoriter inför matchen? Ja, jag skulle nog säga att det är en relativt 50-50 match. Alltså vi har presterat bra handboll så här långt båda lagen och de har väl kanske på förhand ett mer erfaret lag med lite mer erfarenhet och lite mer mästerskapsrutin. Och det är möjligen i så fall det som skulle kunna ge dem någon procent mer favoritskap. Tack så mycket. Så, kör du.